Siam. Let's go. Tjena. Tjena alle sammen. Vi er Marcus Martinus, og nå ser du på Fridas kanal. Ja, vi håper vi får thumbs up på denne videoen. Håper vi får sånn 100,000 views. Let's go. Ok, nå skal vi gjøre en challenge, så bare følg med. Oh, yeah. Hvem har semst morgonhumør? Hvem er ikke på morgenen? Pappa, hvem har vært morgenhumør? Det vet du. Ja, jeg visste det! Jeg visste det! Hvem er lengst? Du? Hvem er flottere mest? Vent! Hey, are you Google? Because you are everything I'm searching for. Call me. Woo-hoo. Vem har best klädstil? Lätt. Okej, okay, pappa, vem har best klädstil? Det vet du. Det vet du, du är fasiten här. Ole Brumkeps liksom. Och bägge sa han. Han sa bägge. Okej, okay, vi fortsätter. Okej. Okay. Vem är bäst i skolan? Yeah. Vem är bäst på att dansa? Marcus, du vet vad som är... Ja. Vem är bäst på att sjunga? Pappa, det här kan du. Det är mer. Nej. Någon gång så är det Marcus som är bäst på konserten. Någon gång så är det jag som är bäst på konserten. Nej, men sån är bäst på syng. Ja, det är mer. Facit. Är bäst på svenska. Martinus vil aldri være enig med meg. Tjena! Tjena, tjejar! Tjena, tjejar! Love you! Håper dere har det jätteroligt. Vi ses ikväll i Gröna Lund. Håper ni har det bra. Da är det Martinus! Vem tar flest selfies? Nei, pappa, hvem tar mest selfies her? Nei, det er supergøy! Hvem skulle kunne bli tilsammans med et fan? Jeg er så Markus. Helt typisk Markus. Nei, jeg kan ta med. Både og, altså? Ja, litt som både og. Ja. Hvem får mest hemlengtan når ni er borte? Pappa, det her vet du. Pappa. Martinus sier alltid, å, jeg har lyst til å komme hjem. Martinus, takk. Ok, endelig. Okay. Ja, men da må okay, du innrømme det, Martinus. Når jeg savner hjemmet mitt, så er det på grunn av... Spill fotball på fotballbanen, være med venner. You know what I mean. Hvem er roligast? Vent, rolig som rolig, eller rolig som yeah. Artig! Ja, det är Martinus, det är Martinus. Vem kommer att bli kär först? Kär först, vill det säga sammen kärste, kärste sammen, ja. Ja, fint. Nej, lite mer. Vem skulle kunna hoppa ut från scenen ner i publiken, göra stage där? Vem är mest nervös innan ni går upp på scenen? Vem är snyggast i håret? Pappa, facit. Akkurat nå, så er Martinus. Yes! Tusen takk til at dere så på denne videoen. Det var hvis veldig gøy. Hvis dere vil sjekke ut vår kanal, en link i bio. Yes. Ja. Vi ses. Okay. Marcus og Martinus, sjekk den i beskrivelsen. Vi ses. Takk for at dere så på. Ha det bra.